döden. Det är du som är Mossberg. Nej, Suver! Har du kommit för att hämta mig? Ja, det har jag. Kan du ge mig lite mer tid? Jag ger inga uppskov. Jag hörde att du är bra på schack. Jaså, hur kommer det sig? Jag såg den här filmen. Ja. Du har ingen aning om hur många gånger jag får spela schack om dagen på grund av den där jävla filmen. Men så är jag ju en upptagen man, så det dör i genomsnitt en människa varannan sekund. Och dör ju bara människorna. Tänk dig alla sländor och alla bakterier som dör varje sekund. Jag är en upptagen man. Men visst, ett parti kan inte skala. Jag duellerar dig på döden. Ja. Om jag vinner så tar jag ditt liv. Ja, om jag vinner så, ja, då går jag fortsätta vara gini. Ja. Du får börja. Ja, fan då! Ursäkta, jag tror att det är kontoret som ringer. Jo, det är det. Jag måste ta det här, ursäkta. Det är döden. Du ringer på ett väldigt olämpligt tillfälle. Kan jag ringa upp? Bra. Jag ringer upp om ungefär en timme. Hej då. Ursäkta. Det var inget. Det var kontoret. De ville ha lite papper påskrivna. Ja. Var var vi någonstans? Gick jag. Detta gör ju schackmatt. Schackmatt. Jag måste gå på toaletten. Jag har glömt hur de stod. Jag har inte jag. Inget undgår Suberg. Suberg! Nej, inte hon. Vi var villiga. Mig undgår du inte! Jag gör uppskov! Ja. Vem är du? Berit! Jag har inte inbokat möte med dig idag. Jag är död! Ja. Det förklaras. Då skiter jag i det. Kan ni sluta förstöra min trädgård? Ni trampar i rabatterna!